Jag tycker det var intressant att Paula Bieler nappade på den här, det du frågade om SD skulle kunna tänka sig att vara budgetförhandla med en borgerlig moderatledd regering men inte sitta i regeringen. Och hon var väldigt positiv till det och tyckte att det viktiga för oss är inte titlar eller att vi sitter i regeringen utan det viktiga är att vi får inflytande. Och, hur tror du att Ulf Kristersson tänker kring det svaret? Är det aktuellt för honom? Ja, alltså, som det ser ut nu skulle han ju säga nej rakt av till det. Men samtidigt så tycker jag man hör på Ulf Kristersson att han blir mjukare och mjukare i tonen när de här frågorna kommer upp. Det är inte det här, om du jämför med Reinfeldts totalt fördömande hållning till Sverigedemokraterna så har det ju förändrats väldigt mycket. Nu är det mer praktiska, han går in på sakfrågor och det är inte så mycket de grundläggande värderingarna eller partiets historia eller rasistiska rötter utan det handlar om, ja men i försvarspolitiken tänker vi annorlunda, när det gäller EU tycker vi annorlunda och så radar han upp sådana sakargument men det är inte det där starka värderingsmässiga avståndstagandet. Så, och i Moderaterna finns också ganska många som tycker att man borde börja behandla SD som vilket parti som helst. Att man måste kunna prata med dem, man borde kunna förhandla med dem. Så att jag tror inte man ska utesluta den möjligheten. Särskilt inte eftersom Ulf Kristersson har sagt att hans överallt överordnade mål det är att få bort Stefan Löfven. Han gör vad som helst för att avsätta Stefan Löfven. Och hur ska han klara det utan SD? Ulf, andra frågan som intervjun här baserades på, miljöfrågan. Det är ju verkligen en stor valfråga just nu där Sverigedemokraterna inte har speciellt högt förtroende hos väljarna. Hur pass stort problem kan det bli för partiet? Jag tror inte de kan fånga sådana röster ändå, men det är klart att det drar ju uppmärksamhet från deras hjärtefrågor. Men de som är engagerade i miljöfrågor kanske inte söker sig till SD i första hand ändå, så att det kanske inte påverkar mer än på marginalen. Mm. Valfråga annars, en annan valfråga som är i fokus, vården. Där har man mycket att planera, i alla fall utifrån partiets valplattform. Varför gör man det? Ja, det är ju en fråga som ligger högst upp som väljarna rankar som den absolut viktigaste frågan. Och det fångar SD upp. Det finns en stor oro och en stor skeptisk hållning till hur vården fungerar idag. Det är långa köer, det är stora problem. Och SD satsar därför på den frågan. Sen har de också en profilering på det, att det är för personalen. Det är mycket kvinnor som arbetar i vården och SD vill få fler kvinnliga väljare. De har fortfarande ungefär 2/3 manliga väljare i sin väljarkår. Mm. Tack så mycket Ulf Kristoffersson för den kommentaren. Det börjar alltså bli dags att avrunda kvällens program här. Det första premiären av valspurten. Vi är tillbaka nästa söndag klockan 20.00. Då med Margot och Alexander naturligtvis också. Vi skickar ut Alexander på stan för att ta tempen på med Moderaternas valarbete. Vi får också besök här av Moderaterna i studion klockan 20.00 nästa söndag. Med det säger vi stort tack för att ni tittade och önskar alla en trevlig kväll.